Åh, jag downar folk där borta. Satan vad nice. Åh, nu brinner jag. Nej. Jag brinner. Jag fick skott. Hur kom jag in i elden? Jag fattar inte. Kryp, kryp hitåt, kryp hitåt, kryp hitåt. Jo, där ligger en kille där. Jag pushar. Ja men. Var är han? Han är bakom krönet ligger där och snö. Någonstans. Yes! Yes! Woo! Jävla gött. Fan vad nice! Full squad gör det! Nice. Woo! I'm gonna try. Jävlar! Det var nice, det var nice. Ammo plåtar som fan, pistoler in bakom. Bakom Fredrik. Fredrik, du har tid med det här nu. Oj, den går. Shit. Vad fan, det är lätt att tappa fokus. Där kommer han på gatan. Fredrik har... Vad fan? Jag kunde inte, det var något här med pelar. Bunny? Ja. Fan vad gött grabbar!